Nej, så mycket barn. Ja, men du ska ta och skydda den här mamman. Kom med. Säg jag till ett hejt av den i handen. Det är din hand. Den var där så länge. Jag tog den. Oj, vi får ha den här lite. Så gör du likadant på andra. Det blir också. Vad händer?
Yeah.
Du kör en match, Malte!
Vi kan vila lite.
Damhockeyregler för er, så åker man mot pucken båda två bredvid öran så får man trycka. Man får inte åka rakt på honom så här. Bam. Om man inte ser någon så kan man göra lite ont. Ja, det är sånt som händer. Bara. Ja, man ska göra sitt bästa. Bara ut och kriga.
duktig. Men vad fan, så när man inte ser det så kommer man inte komma. Jag frågar Lea, han frågar ju just här. Nej, den ska stå här inne. Nej, den står inte här inne. Du har letat. Fanin, hämta din vattenflaska. Den kommer snart.
Kom, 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 du ska ta på dig handskarna. Du frös om fingrarna. Fina fingervantar. Men de är jättestora. Ja, så har man handskarna över. Nu är det jag! Killar!
Snabb samling allihopa, Oliver. Vad duktiga ni har blivit. Ni är så jättefint kiskor. Nu kommer Benny stanna kvar med alla andra. Ni kommer åka ner till han i bruna byxor. Men innan ni åker så vill jag ha en sån här av allihopa. Här. Andra däcket där, då börjar nästa. Och sen när vi kommer igång, då kan vi nog bara racea. Ska Emilia börja? Det är puck, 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 puck. Vi tar med oss pucken härifrån. James, ska du visa då? Kör. När pucken ligger utanför mål och den studsar ut. Ta returen! Den ska in! Jag vill inte! Pappa, kolla nu, pappa! Vem ska köra? Pappa, kolla nu! Bra svar!
Ibland. Härligt! Alltså du åker lika bra som Stasan. Nej gud, det här ser ju bra. Kör om han. Det gör man. Hoppar bort klubban. Klubben hoppade bort. Snyggt. Där får man en näve då. Jag kastar bort klubban. Nu kan ni köra direkt när ni kommer in, så blir det lite, får ni lite mer tempo om ni orkar. Alexis! Vad gör du? Man vill inte göra så! Du kör fel håll! Där är den, där! Ja, nej, det stämmer. Jag trodde också så här, men använd det här swishnumret. Det är inte hans. Ja. Då får jag se. Kolla nu allihopa! Jag vet! Ja, men kolla nu!
Men... Oskar. Vet du vad du heter för någonting? Va? Jag vet inte vad du heter. James. Du kan åka James. Vänta lite. Se vilket kaos det blir där borta. Ta det lite lugnt. Nu kan du åka. En gång till klarar ni väl, eller? Nej. Inte alls. Jag klarar... Du klarar en gång till, eller hur? Nej, jag klarar inte. Du dricker vatten, eller? Du är trötta. Ja. Du
kan du åka och dricka lite vatten? Jag kan dricka lite vatten. Men då? Hallå? Du, lugn nu. Låt han vara nu. Åh, till min klubba. Ah! Jag vet inte. Douglas, klubba, var den då? Där, där, där. Nej, den är jag inte. Den? Ja, den. Här. Så, perfekt. Kan oss. Åt nu, Douglas. Ja. Här, killar. Lyssna upp mig då. Här är det banankull som gäller. Ja. Ja, har ni sett de här stora killarna? Ja. Vad är de? Ni vet om att de är hockeyproffs. Men vet var är de någonstans? Ja. Ja, du är inte så stor, men du är duktig. Ja, då är det så här. Att första gången nu ska vi ta dem. Mm. Så kör nu och ta dem. Ta dem bara. Jaga på dem. Jag jagar på.
som jagar mig. Här uppe. Där. Böj på armen. Så här, om du böjer armen så. Gör ont då? Men det funkar va? Gör så igen. Gör så igen. Det är jättestarkt. Vet du vad? Om jag känner det här. Så har du ett blåmärke. Jag lovar dig. Det är bara ont. Det är inget som är farligt. Men det är synd om det ändå. För det är ont. Vill du sätta vila ett tag eller vill du köra? Vad sa du? Jag vill hem. Vill du vila då? Nej, jag vill hem. Stora. Hjälpas åt. Jag hjälper dig då. Jag också med. Kan du åka dit själv? Gör det då. Kan du komma tillbaka sen? Pappa! Pappa! Pappa John! Pappa! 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 Jag har skadat din fara. Har du skadat dig? Mm. Åk in i båset och kolla då. Vad sa du? Vi ska ha diamantjakten snart. Det, vet du vad? Det är den viktigaste övningen som kommer sist. Det är skridskoövningen med Kalle. Han är jättesnabb på skridskorna. Som Fjällby, för han har kört de här övningarna. Då blir man snabb som Fjällby. Jag orkar inte. Nu ska du ha samling där, älskling. Ska du bara ha lite vatten då, så kan du köra. Sen ska vi ha diamantjakten. Och bus. Ha? Kör sista. Bra kämpa, du glass ikväll, älskling. Har ni kört där? Nej. Oj, då ska ni få skjuta på en mål va? Vänta lite här, vänta lite. Jag har skadat min hand. Aj. Där min klubb är klar. Kan du köra ändå? Grabbar, då ska ni åka ner och skjuta den ner på målvakten. Och ner försiktigt, kör hårt. Bra kört. Jag skottar. Jag skottar bort. Jag skottar bort.
bort all snö. Bra hörni, kom vi lägger klubborna här. Okej grabbar, kom vi samlas lite här då. Vi kan stå innanför den här röda cirkeln allihopa. Innanför här. Innanför er Jimson, kom igen. Sprid ut det lite grann hörni. Sprid ut det lite. Ni ser jätteduktiga ut så vi börjar direkt här. Vi kör lite så. Vi känner lite på skridskor och så här fram och tillbaka. Bra. Duktiga ni är. Han kör. Han lyssnar inte. Så provar vi lite så här åt sidan. Den är svår. Ja, snyggt! Jag tror att vi kan knäna upp också. Då går vi ner på ett knän. Och så går vi upp. Och så går vi ner på andra knän. Och så går vi upp. Snyggt! Bra! Bra Jimson! Nu ska vi börja åka lite. Och då ska vi testa på ett ben och glida lite. Så då är det sakta, sakta. Vi bara gör lite här. Känner vi glider? Ja! Bra Jimson! Vänta! Vänta!
Och när du säger stopp, då är det tvärstopp. Man får stanna som man vill. Antingen hockeystopp eller så drar man den här. Men det ska stanna. Okej? Okay? Då kör vi då. Då kör vi. Det stannar jättelångt. Ja! Ulle! Kan du göra så här? Så. Då stanna så. Bra, vänta. Så alla lägger sig på magen. Mage. Med kolla på Henrik. Kolla på magen. Du kan på magen. Såja. Jättekamp. Och när jag säger kör, då ska alla resa sig upp så fort som möjligt. Och sen när jag säger stopp, då ska vi stanna. Är du med då? Ja. Kör! Stanna! Vai marcar uns gols ali, é tá, é o último. Agora é que é o último. Agora é ali. Agora é ali, marcar uns gols e já está. E só, por isso respira e vais ver a energia a começar a descer. Vet vad vi ska göra? Vi behöver puckhinken. Vad är den då? Jag kan hålla i puckhinken. Vi ska ha diamantjakt. Så vi åker och samlar puckarna och sen lägger de i hinken. Bra. Jag håller hinken. Ja, gör det. Där är den. Jag får hålla hinken. Ska du ta den? Alla diamanterna!
Ja, håll där. Här samling! Nu vill jag att alla ställer upp sig på ett led på röda linjen här. Det här sista övningen, sen är det slut. Kom igen, kriga, kriga, vi ger aldrig upp. Ställ dig på röda linjen! Ställ dig på röda linjen! Jamesan, ställ dig på röda linjen! Jag ställer mig på röda linjen! Lyssna nu, nu ska vi åka på den snabbaste vi kan! Akta målvakt! Och så ställer vi upp oss på den röda linjen där borta. Är ni beredda? Ja! Har du gjort illa det eller? Är du bara ledsen? Ja, men kom igen då. Vi kör. Jag hjälper dig. Oj. Mamma! Mamma! Du är aldrig arg. Nu är han trött och arg. Du är jätteduktig sen. Vill du vila nu? Ja, vi åker hem. Bra! Bra! Ska vi göra raketen nu? Okej, kom igen. Ställ er i ringen så gör vi raketen. Ställ er i ringen. Jensa, ställ er i ringen så gör vi raketen nu. Kom igen. Kom, kämpa nu, sista. Sen åker vi hem. Kom till mig. Du och jag står här. Kom. Kom. Vi står här, du och jag. Här står du. Är du beredd nu då? Jag tror att jag kan göra snabbare än dig. Är du beredd? Bra kämpat. Vi fick gå tillbaka lite och kolla
duscha då, Jensan? Nej, jag vill duscha där. Jag vill inte duscha. Vad sa du? Jag vill inte duscha. Vill du inte duscha här? Mm. Nej, då åker vi hem. Kom då. Bra kämpat. Det ser riktigt bra ut. Det är skitkul. Ja. Hockeyskolan är bäst. Ja, men det är ju hur roligt som helst. Bra krigat, Benny! Stora killar som brottar också. Ja, aldrig klart. Jag tror att jag kör på omväxten. Bra kämpat idag. Bra hela träningen. Det behövs någonting i magen. Och jag skulle äta det här då. Känner vi så då? Det är vi delade på. Och gick upp och rör. Din vattenflaska undrar jag var den på vägen. Ja, men jag också sitta här. Ja, du kommer på plats här. Vi flyttar på oss här nu. Ska vi gå bort? Ska vi stå bort där? Ja, ska jag där. Pappa! Snyggt, Douglas! Härligt! Du klarade hela träningen ju. Bra jobbat! Nej, så du trodde han skulle hoppa av tidigare. Bra, du får berömma honom mycket. Oj! Vad hände? Jag tog mig bort snön och jag gör det henne. Få se. Oj, fick du? Åh, du skar dig på fingret. Det var inte så farligt, du blöder inte. Det här är vassa, så man måste vara försiktig. Oj. Titta. Ah, det är ingen fara.